Elfsborg biter sig fast, men Villa kan komma ut och nu kan det gå fort åt hållet igen. Johan Löfstedt lägger den där till Herndal. Han har Joel Broberg med sig här. Broberg får bollen från det, skjuter mål, 1-0 Villa! Löfstedt, en boll fram, men får kanta Löfstedt. Hugger tillbaka på den, kommer till skottläge, skjuter, fin räddning, Kynnen, en returmål! Villa Lidköping 2-0, Tim Persson. Ja. Mot Kimmo Kyllönen. Den skjuter i mål. Ja. Han. Och hörna för Villa. Bollen där mot Kristoffer Edlund som skjuter och mål. Har vi 4-0 för Villa Lidköping. Har liksom bestämt sig för någonting här i pausen. Nu kommer hörnan. Det är Jesper Eriksson som nyper av den och då är det 5-0 för Villa precis när Juho Jukkonen ska få kliva in på banan igen och huruvida Juho Jukkonen lyckas förvalta den här straffen eller inte. Jukkonen mot Anton Johansson. Jukkonen säker. Ja, en bra straff. Jukkonen, han ska dra på, gör så i mål. Ja, ett distansavslut och vet inte riktigt om Köping. Ser ut att ta det här väldigt säkert i hamn. Ja, men det gör de. Det har väl egentligen inte varit något. Ja, det kommer på precis när vi står och säger så. 3-5 reducering.